God morgon. Tisdag måste det vara. Ja, klockan är... men nej, sluta. Nej. Gud. 7:30. Jag är på gymmet. Det var jobbigt att gå hit idag. Faktiskt. Det var riktigt kämpigt. Jag vet inte om det är på grund av att jag har haft problem med vätske. Jag tror att det är vätskebrist. Jag ska ta det lite långt här idag. Jag ska ta lite styrka idag. Så jag ska sätta mig på cykeln nu. Faktiskt. Och ta 10 minuter, en kvart. Och sen tar jag styrka sen. Jag är bland annat lika svettig av det som allt annat liksom. Så liksom, ja. Men så ser det ut nu. Jag ska ta det lite chill här. Jag ska fixa med min telefon också. Lite så. Men i alla fall. Jag är här. Jag är nöjd. Hej. Då var klockan 10:30. Jag är på väg till DV nu. Jag mår inte bra. Inte så att jag känner mig ledsen. Alltså, ingenting sånt. Det är kroppen som jag skit. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara det. Det är jättekonstigt känsla. Jag har inte känt detta innan. Det är jättemärkligt. Alltså, jag kan inte sätta ord på. Som att liksom, jag har ont i magen. Jag kan liksom inte säga det. Eller jag kan inte säga att jag har ont i huvudet. Eller. Nej, det är ingenting så. Det är kroppsligt bara. Men det ska ordna upp sig. Det är inga problem. Jag tog det lugnt på gymmet idag. Nu är jag färdig. Jag ska ta och gå. De har inte mässat på det. Jag har mässat till DV. Men de har inte svarat mig och jag tycker det är jättedåligt. Jag vill ändå ha ett svar så jag vet att de har läst mitt meddelande. Det var lite dåligt faktiskt, måste jag ju påstå. Alltså absolut. Min väska är packad. Ska vi se här. Jag tar inte upp min läsebok. Nej, det är inte säkert att jag läser den, men jag vill ha den med ändå. Jag ska kolla en gång till faktiskt. Men annars ska jag gå nu. Och så är jag där fram till 1. Så det är rätt lugnt. Faktiskt. Om det är så att jag behöver gå undan och vila lite. Så är det nu inga problem. Brukar inte vara det. God kväll. Gå lite närmare ljuset. Här sitter jag tända. Klockan är alldeles strax 8:20. Jag har haft lite problem med magen. Men dagen igår var ok. Jag vet faktiskt inte varför jag inte filmade. Men jag kände väl inte för det. Och lite så. Och sen bara gick jag och la mig. Och jag däckar totalt. Alltså bara däckar. Jag har fortfarande. Alltså det hände inget speciellt igår. Nu ska jag försöka hålla mig till samma dag. Men det hände inget speciellt. Jag var på DV. Jag mer eller mindre somnar på lunchen. Aj, min mage. På lunchen och är allmänt skittrött. Går därifrån inom och duschar när jag kommer hem och lägger mig och tar min powernap över en timme. Sen gör jag inte jättemycket. Fixar med mat lite senare på kvällen. Allting blev liksom uppskjutet. För jag orkade liksom inte riktigt och så här. Så det var lite, det var segt igår. Det var det faktiskt. Men det var skönt i morse. Jag kom upp. Mådde bättre. Fixade med träningsbägen. Missade en liten detalj. Det var ett extra linne jag skulle ha med mig. Bara... Men annars gick träningen ok. Jag sa till en personal att jag kände liksom att kroppen lyssnar inte. Den är inte med riktigt. Den orkar inte lika mycket som jag vill att den ska. Det är rätt jobbigt faktiskt. Jag vill att den skulle orka mer. Men nu, så jag har inte ätit något dåligt. Absolut inte, det är bara det. Magen är inte ok. Jag ska lägga mig ner nu. Jag svettas som en, jag vet inte vad. På grund av att det är lite kämpigt i magen nu bara.
Jag behöver bara lägga mig ner. Jag behöver nog snart gå in på toa. Vänta. Det var avgasar. Jag vill inte spela in. Oh my god. Det var skönt. Det var jätteskönt. Jag vill lägga mig ner i sängen och massera min lilla mage. Lilla och lilla. Det kan man ju diskutera. Men i alla fall. Det ska lösa sig. Ingen matförgiftning, för då hade jag mått illa också. Då hade det kommit på båda hållen, nu kommer det bara på ena hållet. Och inte maginfluensa heller. Men det behövs bara. Behövs bara. Det är ju, jag brukar faktiskt få dålig mage när det är varmt ute. Alltså faktiskt, min mage reagerar som FAN på det. Det gör det. Jag har inte ätit något godis idag, jag har inte rört något chips. Jag har varit jätteduktig idag. Oh my god. Jag måste avsluta tyvärr. Måste gå och lägga mig. Men vi ses ju imorgon. Förhoppningsvis. Och hoppas på att det blir bättre videos. Så ha det så bra. Så ses vi. Tumma upp. Skriv någonting i kommentarsfältet om det är något speciellt. Och följ mig på de andra kanalerna som kommer här efter, och naturligtvis här på YouTube. Godnatt och sov gott!